God kväll, mycket varmt välkomna till Timrå och till NHC Arena och i kvällens möte mellan Timrå och Rögle. Timrå är rött, Rögle är vitt och första perioden igång. Och då kommer istället stå Lyrenäs, får med sig Ludvig Larsson. Larsson framför mål, Larsson skjuter över. Luring i samband med line-upen. Lång passning till Tambellini. Den är riktigt bra. Tambellini i stolpen. Ytterligare en jättemöjlighet för Rögle. Tambellini träffar stolpen. Synd att börja om. Ferguson. Sandin tillbaka till Ferguson. Ferguson, bra spelat och Edström gör målet. 1-0 för Rögle efter ett riktigt läckert anfall. Lesund, och det blir en putt som studsar fram hela vägen för Brady Ferguson, och då är det 2-0 för Rögle. Sandin har tagit plats i slottet där. Sheen för Tambellini, och där är Sandin med jättemöjlighet, men pucken inte i mål. Rögle behåller dock trycket. Sheen går på eget avslut, studsar ner framför Marco Kasper. Erik Andersson, så går Rögle-spelare omkull. Andersson kommer inte till avslut. Eronen, eller Rindell, är det som tar skottet. Och en studsande skridsko, så är det nära att Andersson tar hand om returen på bästa sätt för Timrås del, men skottet utanför. Blir det öppet åt andra hållet, då kommer kontringen istället för Timrå. Jonathan Dahlén med skottet över. Måse kollar kvar pucken. Sandin för Ferguson. Ferguson letar efter Sandin, får en ny möjlighet. Och då är det Johansson som står för en riktigt elegant plock. Vi får se. Larsson för Tambellini. Tambellini med skottet i mål. Då smäller det bara till Adam Tambellini. Mitt i en period där Timrå har mer och mer tagit över spelet, så är det Tambellini som snärtar upp 3-0-målet. Grötigt i hörnet. Men Timrå får ut pucken, så kommer Dahlén med skottet. Returen ligger fri, men Klang tar hand om pucken. Den studsar inte Timrås väg. Anton Lander vid bortre stolpen. Ner bakom förlängd mållinje. Pettersson, första Rögle-spelare inne på isen. 5-4, Nynä Lander får jätteläge och Klang räddar. Och pucken ligger fri, men inte i mål. Och så undan från Rögle. Vilket målvaktsspel av Kalle Klang. Kasper snurrar åt till pucken bakom mål och Edström är där. Får två möjligheter med Johansson i vägen. Larsson. Bra fart på Stål Lyrenäs. Får inte med sig pucken, men Larsson får det. Och Larsson gör 4-0. Rindell igen. Klang med ytterligare räddning.
Lyrenäs hittar in framför mål och då gör Tambellini 5-0. Adam Tambellini, mål nummer 17. Och det kommer att bli en 5-0-seger för Rögle borta mot Timrå. 3 poäng och håller nolla från Kalle Klang. Det såg kanske inte alltid suveränt ut från gästernas sida, framförallt.